Vad blir då koncentrationen aluminiumjoner i en lösning med koncentrationen 0,15 mol per kubikdecimeter aluminiumsulfat? Så då får vi börja och titta på hur förhållandet ser ut. Så förhållandet mellan aluminiumjoner och aluminiumsulfat det är en sån här. Innehåller ju två stycken aluminiumjoner. Så det är ett två till ett förhållande. Det är två stycken aluminiumjoner för varje aluminiumsulfat. Så koncentrationen aluminiumjoner blir alltså dubbelt så stor då som koncentrationen av aluminiumsulfat. Eftersom när aluminiumsulfat löser upp sig så bildas det alltså två stycken eh, Aluminiumjoner. Substansmängden joner är dubbelt så stor som substansmängden aluminiumsulfat. Så vi får att koncentrationen, vi kan skriva det här då som koncentrationen AL3+, är lika med två gånger koncentrationen AL2SO43. Så det är alltså två gånger 0,15 det vill säga 0,30 mol per decimeter 3. Så svar. Koncentrationen aluminiumjoner är lika med 0,30 mol per decimeter 3.